Sunes syster Anna har problem. Problemet heter Sune. När man är 11-12 år blir intresset för killar någonting helt annat än det varit tidigare. Nu dagdrömmer Anna ideligen om gulliga killar. Det kan hända att man blir kär i 14 killar på samma vecka. Det är här Sune kommer in i bilden. Sune har sett ett tv-program om giftermål i andra länder. Där det är pappan som bestämmer vem dottern ska gifta sig med. Det skulle Anna behöva. Hon fjantar omkring med vilka typer som helst. Typer med långt hår och snuslukt och mopeder. Men pappa bryr sig inte om det. Det är bara Sune som förstår att Anna tar stora risker. Han får väl skydda henne om ingen annan gör. Anna sitter ofta och stirrar fånigt på ett fotografi av en låtsasgubbe. Det är vad de är, låtsasgubbar. Man kan inte direkt påstå att de är söta barn längre. Och man kan inte direkt påstå att de blir ståtliga farbröder heller. Ibland låter de som brummande eldtjurar. Ibland som pipiga pissmyror. Det kallas målbrott. Det har någonting med brott att göra. Brottslingar är de. Anna och hennes killar kan absolut inte pussas på rätt sätt. De öppnar munnarna otäckt. Förra lördagen kivsmög Sune på Anna och en låtsasgubbe som heter Karl Jörgen. Då pussas de sådär äckligt, men öppnar munnen länge också. Till slut trodde Sune att de satt fast. Tungorna kanske hade trasslat in sig i varandra och nu höll Sunes enda syster på att kvävas. Karl-Jörgen gillar inte Sune för 10 öre. Han menar att Sune är alldeles för nyfiken. Din lilla snok, säger han. Din stora pitonorm, svarar Sune där han sitter bakom soffan och skriver ned viktiga detaljer om Karl-Jörgen. Vad skriver du för någonting? Frågar Karl-Jörgen och sticker fram huvudet. 100 sätt att göra sig av med låtsasgubbar, säger Sune argt. Måste du nödvändigtvis träffa min syster varje dag? Hon är faktiskt min enda syster. Tror du att jag ska mörda Anna? Undrar Karl-Jörgen och lägger in en snus. Sune svarar inte. Istället frågar han, får du snusa för din mamma? Karl-Jörgen flinar så att halva prillan blir synlig under läppen. Angår väl inte henne? Sune tittar på Karl-Jörgens runda snusdosa. Det här är inget för snorungar. Varför snusar du då? Karl-Jörgen blir arg och funderar på om man ska slå ihjäl Sune. Ska du inte smaka lite? Frågar han. Nej, aldrig, utbrister Sune. Det är inte farligt. Sune tvekar. Ska han? Eller ska han inte? Det ser läskigt ut. Lukta på det i alla fall. Sune tittar på det bruna snuset. Sedan lägger han näsan vid det. Då blåser Karl-Jörgen det hårdaste han kan. Sune får snus i både ögon, näsa och mun. Vrålar han, mamma! Ha, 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 skrattar Karl-Jörgen. Vilken dumskalle! Sune rusar ut i köket för att skölja rent ansiktet. Snuset klibbar i munnen. Sune nyser och ögonen märker. Nu du, Karl-Jörgen. Nu är det krig. Sune funderar hela veckan på hur han ska hämnas på låtsasgubben Karl-Jörgen. Han kunde förstås förstöra mopeden för honom, hälla socker i bensinen eller punktera däcken. Nej, för att hämnas på Karl-Jörgen och få honom att sluta träffa Anna behövs det mer fiffiga metoder, psykologi eller något. Nästa gång Karl-Jörgen ringer på dörren till familjen Anderssons hus öppnar Sune. Har du fått bort snuset? Undrar låtsasgubben och skrockar högt. Visst var det roligt? Ja, jätteroligt, ler Sune. Och Anna är inte hemma,
säger han. Hon ringde faktiskt förut. Nej, helt omöjligt. Då hör de båda pojkarna en flickröst från övervåningen. Ha, hon är ju där uppe, säger Karl-Jörgen självsäkert. Nej, för det är Sofie, vet jag. Anna, ropar Karl-Jörgen. Anna! Ingen svarar från övervåningen. Ja, alltså Karl-Jörgen, säger Sune. Jag måste faktiskt berätta lite om Anna som du kanske inte vet om. Något läskigt. Vad då berätta, säger Karl-Jörgen förvånat. Jo, hon är väldigt glupsk i maten. Så ska du gifta dig med henne för allt räkna med att hon nästan äter det ur huset. Tårtor älskar hon, de dyraste förstås. Och vi har faktiskt inte tänkt att inte nog med det, avbryter Sune. På morgnarna är hon som en livsfarlig människoätande tiger. Hon är sur och arg. Hon kastar kaffekoppar på mamma och chokladen är för kall. Frukost på sängen ska hon ha och hon ockuperar badrummet i flera timmar. Som ni ska flytta ihop. Se till att ni har två toaletter om du inte vill göra byxorna förstås. Eller springa in till grannen och låna. Vi har faktiskt inte tänkt att... Men det värsta av allt, vet du vad det är? Det värsta av allt är inte att de lagar köttbullar som smakar tvål eller att de har en våldsam fotsvett. Nej, det värsta av allt är nog tyvärr, käre Karl-Jörgen, säger Sune och fortsätter tyst. Det värsta av allt är att det finns en annan kille på hennes rum just nu. Hörde inte hur det fnittras och pussas där uppe. Karl-Jörgen ser mer och mer upprörd ut. En kille där uppe hos Anna, ljudet av kyssar. Oh, så hemskt, säger Sune, slisk och slask. Vem är det? Dundrar Karl-Jörgen. Ja, inte vet jag, svarar Sune, men han såg verkligen hemskt ut. Han var inte värst stor, men hemsk verkar han. Plötsligt hörs ett skrik från övervåningen. Karl-Jörgen blir likblek. Han mördar Anna, jag måste upp. 17 också, säger Sune. Akta dig för den hemska mördaren. Karl-Jörgen lyssnar inte. Han sliter upp dörren till Annas rum. Och där, mitt på golvet, sitter Håkan och Anna och kör med bilar. Nej men hej Karl-Jörgen, har det hänt något, undrar Anna. Ner från hallen hör de Sunes röst. Visst är det en hemsk kille? Grrrr! Karl-Jörgen blir sur. Han har blivit lurad och uppskrämd i onödan. Men Sune, han skäms faktiskt. För en kille som törs riskera livet för Anna, han kan ju inte vara farlig för henne. Han måste vara en snäll kille. Anna och Karl-Jörgen kommer springande i trappan. De ser mycket uppretade ut. Förlåt, får Sune fram. Det var modigt gjort, Karl-Jörgen. Du är inte farlig för Anna. Och det var den sista killen som Sune försökte bli av med. Men vad hjälpte det? Nästa vecka blev Anna kär i någon annan snuslukta låtsaskubbe.